13.20, eh, en rät linje kan skrivas y är lika med 4x-8. Vilket värde har x där linjen skär y-axeln? I vilken punkt skär linjen y-axeln? Om ni har en grafräknare som är 1750 eller 7400, Casio, så ser eran eh, skärm som ni ser här nu. Eh, yung haris krivit derne, 4x minus 8. Ja, yeah. om, om ni vet inte, hur man skriver, ah, uh, ah, uh, fungkuna rin na, ah, uh, i-minarek na rin, so, gor tilbaka yernay dan, ah, uh, yanong gong sa yung hada. Men, yung, yung viser har. So, tar man draw, f6 då. so, ser man at den, ser ut sa har, den har anvender yung barakorso. O, this ko rin, linjen korsar i axeln Hur vet man det? Den där punkten. Hur vet man den där punkten? Och då måste man kunna använda eh, G-sol som ni har där, G-sol. Och sen man kunna använda y-intercept eh, istället, alltså y-intercept. F4 i min räknare. Så ser ni den där punkten y är lika med negativ åtta. Eh, vilket värde har x-linjen skär i axeln? Alltså y är lika med negativ åtta. Och som ni ser, det måste vara en liten stund bara. Och så skriver vi här, jag måste ta fram den igen. Så skriver vi här. E x måste vara noll och i B, om i b står här, i vilken punkt skär linjen i axeln? Så det skriver vi. Om det pratar vi pratar om punkten så skriver vi koordinat, så har vi X som är 0 och Y som är negativ 8 som ni såg i min linje. där. Hur vet jag det när, när jag har inte använt min miniräknare. Då vet jag genom att titta på den här. Alltså y är lika med kx plus m. Och då när x är 0, hela tiden så. När x är 0 så hittar jag mitt linje korsar x i y-axeln. Så det är naturligtvis det här är min m. Alltså 0 och negativ är där skär jag axeln. Kom ihåg, bara i A, de vill ha bara X-värde. Så X är lika med 0. B är punkt, punkten som de vill ha. Så det måste skriva i en koordinat.